De ser ut så här i elektronmikroskopi, svartvita, lite småsuddiga. Men corona... Hur förbereder sig regionen på coronaviruset? Ja, vi har ju tagit del av den information som vi har erhållit från Folkhälsomyndigheten som har gått ut i alla regionerna. Och I och med att det här viruset kan kanske vara allvarligare än vad vanlig influensa till exempel är. Så är rekommendationen att vi försöker kommunicera till dem som då kommer tillbaka från Kina, att de inte bara går in på vilken läkarmottagning eller annan mottagning som helst för att liksom berätta om hur de mår och sen bli provtagna. För då skulle det fin kunna finnas en liten risk att en eventuellt smittförande person då riskerar att smitta andra patienter, kanske i väntrum eller direkt till personalen. Utan uppmaningen till alla i den här situationen är att de kontaktar vården per telefon, ringer, antingen till vårdcentralens rådgivande sköterska eller kanske i första hand till 1177 och berättar om hur de mår och var de har varit och så vidare. Och är det då så att det verkar misstänkt, i det här fallet så är det ju personer som har kommit från Fastlandskina inom två veckor tillbaka och har feber, luftvägssymtom till exempel, då det, skulle det kunna vara ett sånt här coronasjukdomsfall? Och då kommer sköterskan på 1177 att kontakta överläkare eller bakjour på infektionskliniken som sedan får ta ställning till om den här personen ska eh, ta sig till infektionsmottagningen eller infektionskliniken för att där bli undersökt och provtagen. Och vi har ju haft, med infektionskliniken har ju tagit emot en dryg handfull eh, personer som har kommit från Kina och blivit provtagna. och Det, det har då visat sig att det inte har varit coronavirus i, hittills i vårt län. Det är klart att vi lägger ner ganska mycket tid och engagemang, både att ta fram lokala anpassade riktlinjer för det här omhändertagandet, det praktiska, för att kunna ta emot en sån här person i just Västmanland hos oss med utgångspunkt från rekommendationerna som vi får då från Folkhälsomyndigheten. Men även sen att till exempel förmedla information både till media, allmänheten konkreta frågor som vi får från skilda grupper. Då då, just för att, så att säga, det ska bli en rimlig, seriös information utan att det liksom ska spridas panikkänslor. För med risken i Sverige för något annat än ett enstaka sjukdomsfall som har kommit där ifrån är extremt liten. Och det finns alltså ingen anledning att gå omkring på stan och tro att jag ska bli smittad av coronavirus då jag liksom rör mig i det svenska samhället här i stan till exempel. Vi var ängsliga när vi liksom fick höra om de här sjukdomsfallen att vi kanske skulle ha ett virus som gav upphov till så svåra sjukdomsfall lika ofta som sars gjorde. Men peppar, peppar, än så länge då... Ut utifrån de uppgifter som vi har från Kina, så ligger nu andelen som har inte har orkat med sin sjukdom på ungefär 2 Men vi tror, de flesta av oss, att det finns flera sjukdomsfall i Kina som de inte har haft kapacitet och möjlighet att undersöka och därmed provta och diagnostisera. Så att, troligen är det faktiska sjukdomsantalet betydligt större högre än de siffror vi har. och Det skulle då indikera att dödligheten säkert kommer att visa sig vara lägre än den uppgift vi har nu. Och då börjar vi kanske närma oss en storleksordning på den vi brukar se själva vid till exempel säsongsinfluensan. De vanliga råden gäller väldigt väl både vid influensa, annan förkylning och till exempel magsjuka. Hygien, hygien, hygien. Handtvätt, vål och vatten, eventuellt handsprit. Och sen att man inte i onödan eh, nyser hostar rakt ut i rummet, utan gärna vänder sig bort eller att man hostar i armvecket. Och, och sen som sagt, handtvätt. Det är viktigt. Och kan man undvika att liksom gå ut och träffa folk om man är som mest smittförande och hostig och snörvlig, då underlättar ju det också. Men det är svårt att att undvika helt och hållet att utsättas för olika typer av smittor. Ändå.